Tips nummer fem i den här serien om att odla med barn och som jag vill ge dig. Oj. Tips nummer fem i den här serien om att odla med barn och som jag vill ge dig. Det är att låta barnen bestämma frön. Då menar jag inte att barnen ska bestämma frön helt och hållet. Jag menar att du ska välja ut någonting som de kan bestämma. Exempelvis så var det så förra året att mina barn sa specifikt att de ville odla halloweenpumpa. Nu lyckades inte jag få fram någon halloweenpumpa men jag köpte frön till halloweenpumpa för att de tyckte att det skulle vara så häftigt att kunna odla fram de pumporna själva. För att på hösten kunna ha en dekoration i trädgården så ville barnen ha prydnadspumpa och odla fram det. Och då tog jag fram katalogen och visade de här olika sorterna finns och ni får välja en sort var som ni vill odla. Och detta året har de utökat och valt två ytterligare sorter. Så nu har vi många olika typer av prydnadspumpor. Där är det liksom en specifikt vald uppgift där de får möjligheten att välja och vraka kan man säga. En annan sak när det handlar om att välja frön, det var att jag bestämde mig för att jag ville testa på att odla luktärter i år. Jag har bara gjort det ett år tidigare och det lyckades inte så bra. Och då visste jag egentligen inte vilken typ av luktärt som jag ville odla. Därför så sa jag till barnen att här är luktärt i katalogen. Välj någon som ni tycker ser fin ut. Då valde min äldsta en rosa sort och min yngsta en lila sort. Och då köpte jag dem. Där fanns det en möjlighet för barnen att faktiskt få välja själva och tycka och tänka om det här. Fast jag sa, vi behöver köpa luktärtor. Välj! Så det är liksom mer en specifik valmöjlighet som de får här. Det händer också att jag låter dem välja helt fritt. Exempelvis när vi var i affären och köpte lite material till trädgården i, i veckan. Så kom min äldsta dotter med en påse med frön till blomman för dagen. Och jag sa visst, jag vet inte hur vi ska odla detta men vi provar. Där var det liksom en fröpåse som de kunde välja och de ska ha det i sitt lilla land. Så där tycker jag att den valmöjligheten kan finnas om man har utrymme för det ekonomiskt. Så när det handlar om att välja frön så tänker jag att det inte handlar om att välja frön helt obehindrat. Det är ju inte så att du går in i mataffären och säger till barnen köp precis vad ni vill. Utan man kanske säger, nu ska vi köpa glass. Vi går till glassdisken. Välj vilken glass ni vill köpa. Det här är ett tips som jag har när det gäller att få barnen intresserade av trädgården. Alltså att dem till att bli intresserade, att de faktiskt får vara med och bestämma lite grann. Och det kan ju vara ett sådant tillfälle där de kan bestämma just att de kan välja mellan olika typer av frön.